punktärerna är negativ 2, negativ 4, negativ 0 och 0, 4 och A och B och 18 ligger på en rätt linje. Bestämtalen A och B ser jag. Så det betyder att om man har, det finns två sätt att, många sätt att göra den här, men det sättet som jag kommer att göra handlar om den som i den här nivån ni befinner er. Så har jag x och y. Så har jag första är negativ 2, negativ 4 och sen jag har här 0 och 0 står där. Och då tänker man så här, om jag har minus 1 då, det måste vara negativ 2. Så om man tittar på att jag har negativ 2, varenda steg. Och så fortsätter jag där. Alltså 1, 2, 3, 4. Så får jag en negativ, får jag ett 2, 4, 6, 8. Så här är min. Så min A är lika med 8. Kan jag ju säga. Och sen om man fortsätter 8 då. 10. 12. 14. 16. 18. Då har man 5. 6. 7. 8. 9. Så har man B. Är lika med 9. Men som sagt, det finns andra saker hur man läser den. Jag ska visa senare. Förra gången i 12 och 19 så såg jag att man kan hitta lösningen på dem. Så om man formel på en värdetabell. Så till exempel vi har x och y nu då. Så den här måste bara gå genom origo. Så här. Så, som ni ser, varenda steg är förlåt, det ska vara plus 2. Det är inte minus 2. Det är plus 2. Så plus 2 så får jag 0. Plus 2 så får jag 2. Och sen ser ni att det är plus 2. Så det skulle se ut så här. Y är lika med. Det är positiv 2 steg varenda x. Den ökar 2 steg. Och det skulle gå igenom origo. Och det räcker det. Och då har ni den där punkten då. Så när ni har 4 a där. Den är 4 är det x och a är y. Så om ni sätter in den i funktionen eller i formen så har vi a är lika med 2 gånger 4. Så a måste vara 8 som vi har sett där. Och sen om ni tittar på den här punkten också så har vi x är b och y är 18. Så sätter vi in också den. I är lika med 18. Och då 2 multiplicerar med B som är X. Dividerar man med 2, båda. Det är Cochens lösning. Så B är lika med 9. Som vi har sett där. Så den här delen av lösningen. Man vill ha E-D-nivå den har. Vill man ha C uppåt nivå, då är det här lösningen som vi föredrar som lärare.